Varmt välkomna till Studio AIK Live. Idag så har vi med oss AIKs vice vd och vice klubbdirektör, nämligen Fredrik Söderberg i studion. Och så har vi ju med oss AIKs nya sportchef Thomas Berntsen på länk. Vi ska prata med Thomas alldeles strax, men vi börjar med Fredrik. Hur är läget med dig? Det är bra. Ja. Det har varit lite intensivt, men ja, det är bra. Jag förstår det. Du har fått plocka på dig alla möjliga tjänster, Ja, men det är, egentligen så handlar det ju väldigt mycket om att även i det fallet när man har gått på tjänstledighet så har ändå mitt huvudfokus alldeles oavsett hade varit att säkerställa sportchefsrekryteringen. Okay. Det har varit en fördelning som vi har haft även när Manuel klipp på sig till förordnad sportchef, så var jag ju tvungen att sortera bort lite av det som ligger på honom som vd-klubbdirektör. Och det var ju just att ombesörja sportchefsrekrytering var ju en av de delarna så att säga. Så det har jag ju fått liksom ombesörja. Sen är det ju inte jag ensam som har varit drivet så att säga. Men jag har ju ändå varit projektledare för det. Mm. Men du har varit inkopplad i den processen sen tidigare. Det var ju inte bara när Emanuel klev på känslan. Nej, från start egentligen. Ja, okej. Måste också bara fråga, hur skönt var det vinna mot Hammarby? Det var jätteskönt. Ja, jag förstår det. Men jag var aldrig orolig. Nej, skönt för det. Men innebär det här då, 1 maj, det är då Thomas ska kliva på sin tjänst då, som sportchef. Ja, precis. Och det är även då som Manuel planerade att återgå till sin tjänst. Mm. Att du får lite mindre att stå i då? Ja. Eller påverkar det din? Påverkar ja, det kommer, ja, det kommer det göra, för jag kommer skifta fokus givetvis. Ja. Så jag menar, givet att Manuel är tillbaka precis enligt plan och så kommer jag kunna återuppta väldigt mycket av det som varit min ordinarie arbetsuppgifter också. Det blir ju sådär, det blir ju alltid en förskjutning för alla. Så att, det ser framåt. Men du, det har varit en ganska lång process då sen Jurelius fick gå. Kan du beskriva lite grann hur processen har sett ut? Ni har använt er av en rekryteringsfirma som heter One Nexus. Precis. Ja. Precis. Man kan väl säga så att vi ägnade rätt mycket tid i början åt att försöka titta på vilken typ av profil vi ville ha på vår sportchef. Man värderade ju också kanske olika möjligheter att dela upp sportchefskapet i olika tjänster med en mer affärsinriktad och ha en annan tjänst med mer sportslig tyngd. Men det slutade med att vi landade nog ganska snabbt i att vi behöver ha en sportchef som har det helhetsansvaret så att säga. Så att det faktiska arbetet med One Nexus, det skulle jag säga, det startade upp egentligen i mellandagarna eller direkt efter nyår. Okay. Så påbörjade vi liksom det aktiva arbetet med dem. Och sen så har ju de kunnat presentera kandidater allt ifrån en väldigt bred lista ner till liksom någon form av konkret lista att de här kandidaterna ska vi kunna arbeta med. Och Thomas har ju varit med ända från start på det. Så ni gav dem en typ av sportchefsprofil som ni ville ha fram och så fick de försöka leta efter den typen? Ja, vi satt och diskuterade gemensamt med dem att de här kriterierna är det som är viktigt för oss när vi tittar på en sportchef. Okay. Och de kriterierna handlade framförallt om att dels en duktig affärsman, ett stort fotbollsöga, liksom ett stort fotbollskunskap, men också liksom ett tydlighet i ledarskapet, att ha en integritet och ett tydligt ägarskap. Mm. Av både resultat och den sportsliga verksamheten. Så att de delarna skulle jag säga var centrala. Sen även att du har ett bra upparbetat nätverk och sånt var en viktig faktor i det. Men de delarna tror jag var mest centralt. Okej, okay. Så innebär det då att One Nexus kom fram till att Berntsen var då rätta personen i det här fallet och att ni då tog ställning till det, eller hur hade ni så här 5 alternativ som ni valde mellan? Nej, okay. Vi hade nog fler än 5 där One Nexus kunde presentera en palett liksom av olika kandidater som matchar de olika profiler, eller rättare sagt har egenskaper som fyller i de olika delarna av profilerna på olika sätt. Så att oavsett vilken kandidat du landar i så kommer du alltid behöva på något sätt tänka, okej, hur behöver AIK då, vad ska jag säga, täcka upp där? Eller vad får vi för typ av kandidat? Och hur ska övriga organisationen då anpassas för att få ut det bästa och maximala av den kandidaten som vi väljer? Och det där är ju ingenting som skiljer egentligen rekrytering från andra typer av affärskritiska positioner som exempelvis en vd. Nej. Utan du går ju utifrån, olika kandidater har ju olika personligheter, olika erfarenheter, olika egenskaper. Mm. Och då vet du lite vad du får, och då vet du också var
vad är det vi inte får också, så att säga. Så att det är en sån typ av, såna typ av diskussioner har ju varit pågått rätt länge. Men från och med att vi har blivit väldigt konkreta egentligen, jag skulle säga slutet av februari, början av mars, då har vi liksom gått all in på Thomas. Okej, okay, slutet av februari till början av mars. Ja. Okej, okay, någonstans. Jobbat Stenholm med Thomas som absolut första namn. Ja. Och vad är det som har dröjt då? Är det att Thomas har velat fundera lite över sitt val? Ja, men så är det ju också. Jag tror att vi alla är vana vid, liksom, vid att jämföra med spelarrekryteringar. Där spelare bygger sin karriär på att snabbt kunna fatta beslut om att flytta över hela världen. De har en agent som förhandlar åt dem. Det är en transferekonomi i det vill säga att du köper ut en spelare från en klubb etc. Det är specifikt timeline för när du får göra det, allting. Så vi är vana vid den typen av snabba typer av hanteringar. Mm. I det här fallet är det ju en tjänsteman som ska byta ett jobb han har haft i 10-11 år. Mm. Flytta utomlands dessutom. Det är massa andra delar än bara exempelvis villkor eller ekonomi i det här. Det är vad får jag för arbetskamrater, vad får jag för arbetsmiljö. Sådana delar, det är ju bara att gå till sig själv om man ska ställa sig inför det valet. Att jag ska få möjligheten att byta jobb och flytta utomlands. Det är klart att du måste fundera på det. Ja. Liksom. Det är, eller rättare sagt, många delar som du måste få klart för ska fungera. Ja. Avtalet med Thomas sträcker sig över säsongen 2026. Ja. Anton har en fråga gällande det från Twitter här. Anton Dahlberg skriver att han är sportchef på tidsbaserat kontrakt. Vad är era tankar kring det? Jag jobbar långsiktigt när man bara har kontrakt till ett visst datum. Har tidigare sportchefer också haft det? Tidigare sportchefer har inte haft det, men det är väldigt, väldigt vanligt. I alla fall av de sportchefer som har varit på kandidater bland de kandidater vi har tittat på så har det varit så. Jag kan ju tycka att det är också en trygghet från båda parter givetvis. Att man har den typen av kontrakt. Och återigen, det är någonting som man är van vid från de kandidaterna. Så att det har inte varit liksom riktigt tal om något annat. Nej. Ja, ska vi ta och prata med Thomas kanske? Och det är så att Thomas har lite att stå i fortfarande i Norge, så vi har med oss honom ungefär 20 minuter, så vi får försöka välja ut de viktigaste frågorna här under den tiden. Men till att börja med, Thomas, välkommen till AIK. Jo, tack för det. Du, hur känns det att från den 1 maj vara en del av AIKs organisation? Jag var lite spänd på magefölelsen idag tidlig när äntligen beslutningen var tatt och katta var lite ut av säcken där, som vi kallar det på norsk. Men jag har varit helt lugn i hela dag och det har varit den riktiga beslutningen för mig, och jag har hört lite grann det har pratat, och det har varit lite naturliga orsaker för att den processen har tagit lite lång tid, och det är bundet lite grann i en av mina grundegenskaper som är lojalitet. Jag har varit ansatt i Sarpsborg i låt i lång tid, och vi har varit mitt i en träningsläger när första kontakten kom, och vi har varit på ända av transfer window när processen har liksom dratt mot slutet, så det har varit helt naturligt för mig att avsluta de tingene som har varit centrala för den klubben jag är i. Och den samma lojaliteten vill AIK nu få fram mig i åren som kommer framöver. Så det är en naturlig grund till att den processen har tagit lite lång tid. Men jag har väl visst helt innerst inne att det kommer nog att bli AIK på mig. Det kommer nog att bli det. Ja, precis. När AIK först hörde av sig, hur kände du då när det skedde? Nej, man blir ydmyk, man blir tacknämlig för att en så stor klubb tar kontakt. Samtidigt så första reflektionen min var att jag var helt all in på att fortelle vem jag egentligen är. Alltså, hvordan är jag som typ som sportchef? Det är viktigt för att komma in i en sån klubb med så mycket uppmärksamhet, så är det, tror jag det är väldigt vanskligt att spela ett spel. Så jag är ingen, som jag har sagt tidigare 100 gånger i den processen här, jag är ingen cirkusdirektör, jag är ingen en kar som är väldigt upptatt av media och så vidare, även om jag har noll problem att förhålla mig till media, men jag är en fagman som bryr sig om fotbollfaget, om verksamheten på träningsfältet varje dag och pröva att optimalisera den, och så är jag en fagman som liker att vara ute och se mycket fotboll. Jag reser väldigt mycket och ser kamper, plejer nätverket mitt och sånt, så vi sa AIK tränat en sån man, och det var viktigt för mig att den brukte tid på att känna på den person jag egentligen var, att de accepterade den personen och det jag kom till bordet med.
Og når de gjorde det, så var egentlig beslutningen ganske grei, selv om jeg er fortsatt veldig glad i Sarpsborg 08. Altså det er kanskje ikke en så kjent klubb i Sverige, men vi har hatt en fantastisk reise, og det har blitt en veldig, veldig fin klubb, og en veldig profesjonell og fin klubb. Så det er litt vrient å skille seg med dem, men nå gleder jeg meg bare 100% til å komme til Sverige og begynne å jobbe steinhardt for AIK. Mm. Ja, berätta lite mer om vad du har haft för bild av AIK sen tidigare. Nej, alltså vad ska man säga för något? Alltså, fotbollsfag är det samma om det är AIK, om det är Liverpool eller om det är Sarpsborg 08. Alltså, det är det samma, det är 11 mot 11, det är träningsvardag, det är det. Och samtidigt så är det så att det intrycket man får när man sitter utifrån, det är ju att man är, alltså det är en stor klubb, det är en komplex klubb med många fraktioner. Det är det, alltså det är naivt att tro att man ska operera sitt virke på samma måte i AIK som det man gör i Sarpsborg, men så det intryck man har utifrån är att det är en stor klubb, en komplex klubb med massa energi och massa engagemang. Och så är det så att det är möjligt att jag säger något som är lite opolitisk nå, men alltså klubben, alltså AIK, alltså efter mitt syn utifrån i de åren jag följer med väldigt med svensk fotboll, att AIK ska försöka vinna ända oftare än det de gör. Och så skönjer jag att det är vrient med komplexiteten av klubben, alltså jag skönjer det, men förutsättningarna är där, engagemanget i klubben är där, och så får vi hoppas att jag samman med resten av teamet, med tränare och ledare i klubben klarar och påverka lite grann där i riktig riktning, så att vi närmar oss ända mer stabilitet i toppen och helt i toppen av svensk fotboll. Mm. Du, vad ser du mest fram emot med att jobba med AIK? Nej, alltså ser mest fram emot, det jag gläder mig till utmaningen, det är ju en stor utmaning, alltså det är ju alltså i störelse i klubb förhåll till där jag varit, det är ju det ganska mycket större klubb, det är ingen tvivel om det. Det är samtidigt så är det ju så att jag gläder mig väldigt att jobba med verksamheten, alltså träningsvardagen. Jag tror vi i Norge har en del att bidra med akkurat där. Vi har ju hämtat mycket svenska spelare, massa goda spelare till Sarpsborg. Det vi märker är ju att de är väldigt goda tekniskt skolerade, väldigt goda taktiskt skolerade, men så ser vi att det också är en del att gå på i förhåll till intensitet och löpskraft och fysik i förhåll till det. Så pröva och få dratt det här in i träningsvardagen, och så att vi får ju det i kamp, så det gläder mig väldigt att jobba med, så gläder jag mig självklart som är liggestol där, alltså det och få upp egna spelare som AIK är extremt flinke till från för, och få upp egna spelare från egen akademi, men också hämta och försöka attrahera stora namn eller goda eller stora namn, det är fel att säga, spelare som är med på att berika träningskulturen och arbetskulturen och så gör att vi vinner flest möjliga kamper. Namn är inte så väldigt viktigt, det viktigaste är att klubben uppför sig gott och följer värderingar och riktlinjer, att vi därigenom jobbar hårt och vinner fotbollskamper, det är det viktigaste. Mm, precis, för att du nämnde lite olika detaljer där, men Kenny skriver det här på Twitter och frågar vad du ser som din största utmaning med att komma till AIK. Det är ju som jag har varit lite inne på, det är ju lite omställning i förhållande. Alltså jag är ju genuin fagman som jag säger, alltså det samtidigt så ligger och prata om att det är hårt arbete, det är lojalitet och integritet som är mina styrkor. Alltså jag har verkat nu i 10,5 år som sportchef och kan se mig i spegeln varje dag. Jag skönjer att det är en mer komplex vardag i AIK som kan utfordra sist nämnda egenskap, och det är det. Det är sånt, men som sagt det blir säkert någon ny utmaning, men nu har jag måste vänta och se lite hur den vardagen är där, och när allt kommer till allt så är det fotbollsspelare, det är fotbollstränare, det är fotbollsledare som ska försöka få ett bäst möjliga produkt samman med fansen och våra stöttespelare. Det är det drejer som samma hur stor klubben är. Mm. Hur skulle du beskriva dig själv då, Thomas? Vad är din bästa egenskap som sportchef? Nu satt jag och skröt fart av mig själv att jag hade många goda egenskaper, men alltså det är ju min, alltså jag tror det är min varierade bakgrund, alltså det är att jag har varit, att jag var ju en relativt begränsad spelare själv, alltså det må jag innrömma. Jag var inte någon kanonspelare, men det var jag genom att jobba hårt och målrätta så fick jag lov att bli Norgesmästare och fick lov att spela lite i utlandet och sånt där också. Och så har jag utdannad prolicenstränare, jag är utdannad ekonom
fra Høgskolen i Oslo. Jeg har vært sportssjef i 10 år, så jeg tror den sammensatte bakgrunnen min er kanskje den største styrken, men det er arbeidskapasitet og den faglige forståelsen som er de største styrkene mine. Altså det er, jeg liker å jobbe med faget, og jo mer jeg får lov til å jobbe med faget, jo større sjanse er det for at jeg sammen med de andre ledere, trenere og spillere kommer til å få bra resultater i klubben. Innan vi går in mer på vad du vill åstadkomma i AIK då. Du har nämnt dig själv, varit spelare, tränare och nu har varit sportchef i Sarpsborg ganska många år. Hur var den resan under Torbjörn Gustafsson att ta Sarpsborg från division 3 till tippligan och även ut i Europa League? Hur utvecklades du som person och du i ditt yrke under den perioden? Ja, då var det sån, jag var heldig, jag slapp all den där heisgåinga från Eliteserien ned til første divisjon og fra andre divisjon opp til første divisjon. Jeg kom inn det året de har rykket opp for andre gangen, og etter det så har vi holdt oss i Eliteserien. Men det er en klubb som har forandret seg veldig underveis, altså fra en liten stadion med dårlige fasiliteter til nå en relativt bra stadion med kjempegode fasiliteter, hvor vi har tatt noen tøffe oppgjør underveis. Altså det veldig mye på treningskultur. Altså de første årene hadde vi et voksent lag, et ikke så veldig trenbart lag. I 2015, når vi tapte vår første cupfinale, så bestemte vi oss at dette kan vi ikke drive med lenger. Vi er nødt til å prøve å pushe grenser, drive rock'n'roll i hverdagen, som vi likte å kalle det. Og gjennom det så ble vi i løpet av 16, 17 og 18 kanskje ja, Norges nest beste lag. Rosenborg var best, og vi var det nest beste laget i Norge i den perioden der, og ble krona sånn sett med å komme i gruppespill i Europa. Så det har vært en del utvikling underveis, men det går på er å hele tiden jakte konkurransefortrinn. Hvor er vi kan bli gode? Hvor er vi kan bli bedre enn motstanderne våre? Hva tør vi å gjøre annerledes enn motstanderne våre for å ta inn de små marginene som toppidretten dreier seg om? Og det er et sånn miljø og kultur vi er nødt til å, altså det er jo allerede en sånn kultur eksisterende i AIK, men vi skal bli enda vassere på det i tiden fremover, så det er vel det som har preget våre år i Sarpsborg 08. Så er det så at vi har relativt begrenset med ressurser i Sarpsborg, så vi har følt litt på det nå de seneste årene, at det blir vanskeligere og vanskeligere for oss å henge med i toppen når de store lokomotivene kjører og går i toppen av norsk fotball. Det är många som är nyfikna på hur du jobbar kring scouting och rekrytering av spelare. Elias har varit inne på det här på Twitter och DCD heter det här kontot. Skriver, beskriv gärna hur du har jobbat med rekrytering av spelare under de senaste åren. Hur ser processen ut och vad anser du är extra viktigt för dig som sportchef att påverka i den? Nej, jag tror i varje fall att man ska vara väldigt nöjd i förhåll till det och ene samme trenerteam om hvilken grunnferdigheter, hvilken grunnkriterier hver enkelt spiller skal ha i forhold til om det er om man skal ha løpsterke spillere, om man skal ha trenbare spillere, og så alt sånne grunnkriterier alltid skal ligge i bånd. Og så er det ofte opp til trenere å bestemme hvilken spillertyper og hvilken posisjoner man trenger i troppen, og i stedet følger samspill med sportsjefen. Og så er det også opp til også å leite i markedet og finne de riktige spillerne. Men det som er viktig der er at hvis man tar de beste lagene, altså så er stort sett, altså i hvert fall i Norge, så er stort sett de beste lagene er det kulturen og treningshverdagen som har gjort så at de lagene har fått gode spillere. Det er ikke nødvendigvis alltid det å hente de største navnene hvis de ikke er med på å fylle ut treningskulturen, som er det viktigste. Altså det å finne de riktige personlighetene, finne de riktige folkene med de riktige ambisjonene til å komme inn. Samtidig så er du nødt til å krydre det med noen X-faktorspillere som vi prater om. Så, men jeg tror at det er, i en klubb som AIK, som har et ekstremt bra akademi, så er det viktig å ha veldig god koll på den delen av klubbdriften. Kanskje enda større grad enn det har vært i Sarpsborg. Det er også viktig for oss å bli enige om en scouting-strategi, men stort sett i scouting så er det å være nok ute, se nok kamper, pleie nettverket sitt, pleie agentnettverket og så videre, og være veldig open-minded, men nøye med grunnkriteriene, og deretter bare gå ut og jobbe, rett og slett. Elias frågar här, vilket arbetssätt föredrar du? Är det, när du pratar om scouting, du säger att du var på plats och ser mycket också, men är det mycket datadrivet? Nej, vi har drivit något datadrivet i Sarpsborg. Vi har
Och vi har utarbetat, eller en av mina goda medarbetare har utarbetat en egen algoritm som går på vår spelstil i förhåll till och då regner ut med tal från White Scout hur de ser ut som ett grundlag, men vår scouting är videoscouting och on-site och är ute och se kamper. Det är där du får det bästa intrycket. Där tallene visar något, kan ge dig en god bakgrund, men man får aldrig se hur de i tallene, så får man sjeldent se hur impact en spelare har på lagkamraterna sina, för exempel hur man agerar i stressade situationer, hur man dirigerar medspelarna sina i olika situationer och så vidare. Så det att vara on-site är helt klart det viktigaste. För när du kommer till Sarpsborg och scouting så har du jobbat tillsammans med Joshua Karers, som jag förstår det. Skulle du vilja ha med honom till AIK? Först är det viktigt för mig att vara ydmyk för att jag kommer till en väldigt bra klubb och en klubb som har levererat väldigt goda resultat över längre perioder, och det är väldigt stor kompetens i klubben från förra. Och så får jag se vad som man eventuellt bringer in av ny kompetens, men det viktigaste är att bli känd med dem som är där från förra. Du var inne lite på att du vill ha en dialog med tränarteamet, som jag förstår det som. William frågade här om du vill jobba nära AIKs tränare Andreas Brännström, ha en dialog med honom angående transfers och spelartyper som han vill ha in. Eller om det är så att du sköter det sportsliga bara och att ni... eller att du sköter transfers och att Brännan då sköter det sportsliga. Nej, alltså det är nog inte helt sånt som jag jobbar. Alltså det... Alltså jag hade ett väldigt gott möte med Brännan när jag var där över var det förra veckan, och även om jag allerede då hade delvis bestämt mig, så var det ett väldigt väldigt gott möte jag hade med tränaren, och vi tänker väldigt likt, och det vi kom, alltså de långsiktiga linjerna, alltså riktningen i klubben, det ägs alltid av klubben. Alltså de strategiska besluten är nödvändigt att ägas av klubben. Alltså vinner Brännan 10 kamper på rad, och så tränaren är tillbaka i Hajduk Split, alltså då kan inte han ha fått in bara ta alla de operativa beslutningarna som klubben inte äger. Alltså klubben måste äga de långsiktiga beslutningarna, men självklart så är tränaren väldigt väldigt central, eller tränarna väldigt centrala, men vi var eniga om de grundläggande kriterierna som jag sa i bond, så jag hoppas på att det blir ett väldigt gott samarbete med huvudtränaren till enhver tid. M. Benjaminsson undrar här då, vad anser du, Thomas, när du ser på AIK idag som organisation och även när du tittar på truppen, vad anser du är det viktigaste att ta tag i först? Nej, det är lite vrien, och så då kan det hända att det är lite uforberett, men jag har jobbat i en klubb helt fram till, eller jag jobbar fortsatt i Sarpsborg, det är dem som betalar mig medan jag sitter här, så jag kommer nog att ha en större förmening, och det när vi pratar så om en månads tid, så kan jag vara väldigt mycket klarare på det. Så det vill vara uklokt och av mig att driva och fäkta runt och ha väldigt mycket starka förmeningar om det på nåvarande tidspunkt. Alltså det med jag vänta lite grann med. Ja, jag förstår. Men den här frågan då, lite mer övergripande från Mr. Josh. Var ser du AIK om 3 år? Nej, det är alltid så att när du blir nyansatt så måste man ha lite grann svulstiga ord, men jag menar ju det, alltså det menar jag riktigt, det är tuff konkurrens i toppen av svensk fotboll. Det är inte tvivel om det, men jag menar ju det när man ser på historien till AIK, att det ska vara möjligheter med de förutsättningarna, med den fördelen det är att ha så engagerade fans på tribunen. De förutsättningarna ekonomiskt och ligga i en av alltså Nordens största by, att det ska vara möjligt att kämpa om medaljer och eventuellt Europacupplats vart eneste år, och det bör egentligen ligga som en målsättning, syns jag. Alltså det är ju klubben sina uttalade målsättning, men alltså presset bör ligga där att man må lukta på medaljer och sånt vart år. Samtidigt så är det nog sånt, hvis jag kommer in och vi det är så att vi önskar att ändra en del, så kan det ju hända att ting blir lite grann, står lite stilla en period, eller kanske också gå lite tillbaka för man då får se effekten på ting. Och det var kanske lite dumt att sammanligna Liverpool med AIK. Nu nämnde jag Liverpool tidigare, så jag brukar det som ett exempel, men när vår kära vän Jürgen Klopp kom in där, så gick det ju lite sidevägs och lite bakover för det blev bättre igen. Så nu sammanligner inte jag mig med Jürgen Klopp, men och det är inte säkert att det ska förändras så väldigt mycket heller, men det var ett jävla långt svar på ett kort spörsmål. Jag menar att AIK hör till i den yttersta delen av Allsvenskan, och där bör klubben vara vart år. Det är sånt där.
Och Mid, lite nyfiken på hur du hade velat se den sportsliga organisationen, Thomas. Till exempel då om du skulle vilja ha en assisterande sportchef som skulle hjälpa dig i din roll. Vad sa du då? Att Omid undrar, här, vi har fått en fråga på Twitter då, från Omid, om du skulle vilja ha en assisterande sportchef eller hur du vill den optimala sportsliga organisationen för din del, hur den skulle se ut? Nej, som sagt, det vill vara lite uklokt för mig att mena väldigt mycket om det för jag vet vilken kompetens vi har, har in-house allerede. Så, men jag är en praktiker, det är alltså det. Jag är inte en kar som lager någon sån powerpointer som man blir sån småkalma som du kikar slides både in och ut härifrån ena sidan till den andra. Jag är en praktiker som är på träningsfältet och jag är en praktiker som är i fältet och jag är en praktiker som är ute och jobbar med nätverket mitt. Så jag, och ha en assistent som kan, en som kan hjälpa mig med den teoretiska delen med papperarbete och så vidare, det tror jag är optimalt för mig. Men alltså jag klarar att skruva på en PC också, så det går rätt. Men jag tror det. Jag tror det, att det är en kar som kan avlasta mig lite runt i backoffice-uppgavene. Det tror jag kan vara smart. Och samtidigt så är det så att det kan hända att man tränger att styrka lite scouting också. Så det kan hända att det kan komma en kombination av något sånt. Det får vi se på. Men som sagt, det kan hända att all kompetens allerede finns i klubben. Fredrik Karlsson undrar om det är någon av de unga spelarna i AIK som du känner till eller har haft koll på sedan tidigare när du jobbade för Sarpsborg och skulle rekrytera till den norska klubben. Alltså, då kan det höras ut som att vi är väldigt passiva i Sarpsborg, men vi har inte brukt tid på spelare vi inte har möjlighet att få tag i. Alltså de bästa spelare, unga spelarna i AIK, de går enten rätt in på A-laget i AIK eller så blir de såld direkt ut. Og, men nå er det noe en gang sånn at den norske ligaen, altså, hvis man ser på ligarankingen i Europa nå, så er den norske ligaen ranket høyest i Norden. Det er en bra liga, men allikevel så er det sånn at de beste unge spillerne som hadde vært gode nok for oss, de går enten inn til å spille barlaget sitt i AIK, eller så går de rett ut i europeiske klubber. Så vi har ikke brukt noe tid på det. For de velger ikke å flytte til Sarpsborg for så å gå ut. Hugo undrar, hur ser din relation ut med Anton Saletros? Är ni fortfarande i kontakt med varandra? Nej, jag kan inte avsöra någon där, men jag kan avsöra så pass att vi har textat lite idag tidigt. Vi har gjort det, så jag känner att vi hade en väldigt god relation när han var hos oss. Och jag hoppas att han lärde mig lite grann, och jag hoppas att jag hade en liten påverkning på han också. Så jag upplever det som en väldigt, väldigt god relation, och så kan det hända att han säger något annat, men jag upplever det som en väldigt god relation. Ja, spännande. Det är många som är nyfikna på vilka norska spelare du kan få hem igen till AIK. Tarik Elionossi är någon som skrev om också. Så vi får se vilka du kan rycka i, Thomas. Ja, vi får se. Alltså det är, men jag har ju varit lite inne på det tidigare. Alltså de spelarna som ska komma in, alltså de måste berika oss både på banan men också i träningsvardagen också, och bygga kultur. Det är väldigt viktigt. Så vi får nog se. Där Tarik är ju från rätt ned i gatan här jag sitter nu, så vi får nog se. Jag husker inte hur gammal är Tarik nu? 34, 35, jag vet inte. Hur ser du på truppbygget i övrigt då, om man pratar om lyfta upp mycket unga spelare från akademin som är en del av AIKs vision kontra att ta hem hemvändare? AIK har jobbat med någon form av kombination ganska länge, men hur ser du på ett optimalt truppbygge? Alltså ett optimalt truppbygge, det tillfredsställer både kommersiella, det resultatmässigt, men också det salgsmässiga, det salgspotential i droppen. Så det är ett svar som egentligen det är vrint att ge, men ja, alltså AIK ska ha med egenproducerade spelare i troppen till enhver tid. Det är klara riktlinjer på det antal och så det är grejt att förhålla sig till. Så er det alltid sånn at det er greit å ha med noen hemvendere som også styrker det kommersielle produktet i forhold til publikum og så videre. Men det viktigste er at alle som er i AIK, den bidrar til at vi hver dag tør å jakte konkurransefortrinn, vi tør å pushe grenser, og vi tør å trene såpass bra og mye så at vi blir bedre, at vi har en positiv påvirkning på hverandre. Det er det overordnet, altså. Men en tropp er jo sammensatt av,
av ytterkanter da, med kanske en eller två spelare som ikke orker å bidra like mye som de andre, men bidrar på andre måter, og så har det de som i helt andre enden, som kan trene og påvirke 24 timer i døgnet. Så det det sammensatt svar på det også. Ja, Thomas, vi ska inte ta mer av din tid nu. Du får sätta in lite mer i organisationen och sen när du har anslutit av den 1 maj så får vi se om du kan ta dig hit i studion så kan vi prata lite längre när du har satt in i hela verksamheten. Jag kommer med en gång. Jag är i Sverige så jag gläder mig att komma och jag får se om jag räcker den kampen på Friends. Är det mot Sirius den söndagen, nästa söndag? Stämmer det? Ja, lördag är mot Sirius, ja, precis. Ja, jag hoppas att komma över till den så då får vi starta och jobba lite då. Vi får göra det. Då får du förhoppningsvis se lite bättre fotboll än den du såg på Gamla Ullevi också. Ja, det kan hända, det kan hända. Det regnar jag med. Ja, bra. Thomas, tack och varmt välkommen till AIK återigen. Ja, tusen tack för det. Ha det fint. Tack, tack. Hej. Ja, spännande, Fredrik. Mm. Ja, men mycket av det han pratar om här är också de skälen till varför vi har rekryterat honom. Han är liksom en hårt arbetande, alltså en enorm arbetskapacitet. Det är det vi har sett som hans främsta egenskap. Han lyft lojalitet här som lojalitet och integritet som två nyckelord. Och det är verkligen något man känner igen i processen. Men han kombinerar just hans goda fotbollskunskap med att vara en väldigt duktig affärsman och en tydlig ledare. Har visat väldigt tydligt att han vill ta ansvar för hela organisationen, för hela verksamheten och för resultatet. Etc. Och de delarna, det är något som vi... Upplever att det har saknats? Ja, det har det ju gjort eftersom vi har haft temporära lösningar nu såklart. Så har det ju varit ett mellanläge där vi naturligtvis har tappat helhetsansvaret. Sådär. Men de delar han lyfter upp är det som vi har eftersökt, verkligen. Nej, man märker ju också, apropå han nämner att han är väldigt lojal, han vill ju verkligen göra sitt klart med Sarpsborg innan han tar sig an AIK, så att ja. Vissa frågor hade han inte riktigt hunnit sätta sig in i. Nej, men exakt, jag tänker på den fråga jag fick innan där kring kontraktssituationen, alltså ambitionen tror jag från både Thomas och oss är givetvis att Thomas ska ju vara sportchef för en betydligt, betydligt längre tid än det som den här kontraktstiden säger, så det ska man egentligen inte ta så stor hänsyn till just i det här förfarandet, utan han är ju rekryterad för den typen av lojalitet som han har visat Sarpsborg också. Och att han går 110% in i uppgiften. Det var det väldigt högt. Kommer ändå få en ganska intensiv start i maj. Får vi väl se hur mycket som händer då. Men det blir en uppbyggnad inför ett sommarfönster. Och sen så finns det några spelare med utgående kontrakt. Och så är det. Finns en till med ett utgående lån. Och några Kimpioka kommer tillbaka från ett lån till exempel. Så är det. Och Thomas har ju mycket att sätta sig in i givetvis. Vi får ju ge en lite tid också för att kunna lära känna verksamheten och lära känna spelarna och samverka mycket med tränarteamet som man lyfter upp som en viktig del för honom. Precis. Men jag upplever att du och AIK är nöjda med rekryteringen av Thomas Berntsen. Väldigt nöjda, det måste jag säga. Jag är väldigt glad att han är på plats. Och att han kommer på plats så snabbt. Ja. För det är också en del av den här processen som har varit lite osäker in i det sista. Det vill säga, hur snabbt kan Thomas komma på plats? Och där får jag faktiskt lov att skicka en liten hälsning till Sarpsborg 08 också. Som har varit väldigt tillmötesgående i det, måste jag säga. Ja, kanon. Och du slipper svara att du är så snart som möjligt på frågorna när kommer den nya sportchefen också. Exakt. Så att det är väl skönt. Ja, men bra. Vi får helt enkelt ta ett längre snack med Thomas när han ansluter till klubben då, och föreningen. Och då får han komma hit till studion. Så säger vi så för idag och hoppas att det blir 3 poäng mot Värnamo Definitivt. På söndag. Definitivt. Tack Fredrik. Yes, tack till alla som har tittat på dagens Studio AIK Live. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt nästa torsdag och då kommer förhoppningsvis Kenny Päivi hit. Då blir det lite mer nostalgi. Vi ses då.